Hej alla och välkomna tillbaka till min kanal. Idag ska vi återigen spela spel. Och André hade ingen tid att vänta, så vi bara satte igång med videon innan jag ens hann säga bu. Vi har legit spelat in i 17 sekunder. Det är bra att det är någon som tycker att de är duktiga i alla fall. Ja. Aj Simon. Och jävlar. Behöver vi prata om något? På nära. Hur många fick ni på? 3 tror jag. Jag kan ju säga så här att jag ligger etta. Nu kommer André bli jättearg. Douglas, vi har delat. Oj då. Hur känns det Simon? Hej Simon. Ja, jag ska... Nej, det känns inte bra okej, alltså. Jag fick samma sak. Jag har tappat så himla mycket sen senaste videon. Den videon vi spelade in för 2 veckor sedan. Hej Douglas. Hej. Ja, men... Oj, ramlade du av eller? Nej! Åh, det var så nära. Ja, Simon, du kände för att åka tillbaks eller? Jag fick lite hemlängden, ja. Det kändes som hemma. Den här var fin. Den var väldigt fin. Guys, kan vi alla trycka tab nu, bara en gång? Och bara kolla, ja, okay. Kolla lite. Bara ta en liten stund och kolla på det här. Wey! Tjena mani. Alla gjorde i samma. Nej! Tack. Tack. VSG. Jag tror det bästa är att bara köra den här. Oj, nej. Gud vad. I need to position myself. Okej, okay, Simon, om du kör, då kommer jag bli så otroligt ledsen. Jag kommer över. Hej då, Douglas. Oh. Oh, du klarar det precis. Oh, nej! Hej då, i vattnet. Hej, hej. Oj, det kommer fisk. Oj, jag fick nästan jävlar! In one. Nej, men på riktigt igen. Alltså, jag gillar hur safe jag tar det. Jag bara kör vanligt nu. Ni håller på så här. Nästan. Simon har nästan träffat mig några gånger nu. Jag ska bara in. Fan, det var tråkigt. Simon! Stanna. Oh. Det hade varit perfekt för mig att vara Jag där. Kanske ska ta den andra flaggen. Ja. Jag ska gå på den andra flaggen. Oh my god. Oj, det där var inte det smartaste man kunde göra. Gick det bra, Simon? Testa och gör samma sak här. Vi ska se hur det går. Det känns Oh, jävlar. Wow! Okej. Gjorde du det nästan då? Oh! Jag ska inte säga något, men det där var fan bra gjort. Jag fick så mycket hat i min förra video, så... Jag var tvungen att steppa upp liksom. Ja. Åh jävlar, det finns lite hål där borta. Oh! Nej, jag måste göra något åt där. Tack. Fick jag hole in one? Nej, jag trodde att det skulle flyga. What the f*** är det där? Vilken missberäkning. Ska man ner där eller? Jag kör här. Jag vågar inte egentligen, men jag kör det lite för mig. Eller jag menar, det gick jättebra för mig. Eller jag menar, det gick jättedåligt för mig. Är det du Douglas? Alltså i hålet? Nej, det är Kjell som vi lät joina. Just det, jag glömde nästan. Okej, jag har ingen aning om vad jag gör. Jag bara vi verkligen är gör inget tillräckligt bra för att komma ikapp Douglas. Det är för att jag är ett... Nej, bro. Alltså du har inte fel. Hej. Oh! Okej, det där var bra att jag gjorde det där. Okej. Okay. Ah, nej. Exakt. Att det här var ju väldigt André. Fan. Ja, jag vet. Ska vi kolla in här, Simon.Falkeren. Det är ganska svårt att gissa vad han heter efter namn. Kolla här. Boom. Hans. Jag vill inte att någon på YouTube ska fatta vem jag är. Oj, ja. Vi gjorde exakt samma grej. Vad fint, vi gjorde på varsin. Ja, cute. Hur är det här par 3? Jag förstår inte. Åh! Okay. Oj, vad snyggt. Nej, åkte inte du ner i vattnet? 3 fick jag den på. Hur är det här par 3? Men det är ganska episk musik, måste ni hålla med om. Verkligen, den här copyright free musiken är verkligen så episk, Simon. Jag balanserar. Douglas, nej! Nej! Var tog jag alla vägen? Varför är det bara jag kvar? Nu kommer jag. Hej, Douglas! I knew that you missed me, so Men är det säkert att man ska dit då? Ska man inte hit? Nej, man ska hit. Jag kommer inte hela vägen. Nej, inte jag heller. Det är skit, det är bullshit. Det är bullshit. Nej, jag sitter fast. Ja. Det stängde locket på mig. Men hur många gånger kan man fejla innan? 12. Men det går inte. Alltså... Jag hade ett år. Alla fick 14. Snälla stanna. Tack. Yes.
Vänta, jag gör rätt nu eller? Hur ska man klara det här på mindre? Ah! Oj, det där var ju snyggt. Nej, jag kollade på andra tyvärr. Det borde jag inte ha gjort. Jag ångrar mig. Men du kommer ju få se det på videon. Alltså jag fattar inte, gör jag fel nu eller? Åh, oh, gud vad tur. Eller? Är det vad fan, nu är det moving parts här. Det här är ju skitläskigt. Nej, Douglas, jag såg. Nej, va? Du blev räddad. Ja. Hej Simon. Nej, va? Jag blev ju räddad. Och så åkte jag tillbaks. Jag gade ur när jag körde. Alltså Simon. Oh boy. Soldier boy. Oj, farlig. You're messing with the wrong boy. Yeah, you're messing with Sim. Ah, oh, Douglas. Det var ju literally en... Nej, men skämtar. Alltså, jag... Douglas. Alltså, men, jag fattar inte. Skit. Så. Oj, joj. Stökig. Jättestökig. Bara, wow, wow, wow. Jag bara kör. Oj, det var helt fel att köra bara. Just över det. Jag tycker inte om vatten alltså. Nej. Oj, doge. Oj, jävlar. Ja. Jag såg. Jag hamnade fan bredvid den. Tydligen. Jag fick en par. Jag vet inte fan vad som händer den här omgången. Men det här är skitavancerat. Ska man upp i den där? Jag vet inte. Jag bara kör. Vad händer med dig? Men jag ska ta en annan väg. Jag ska gå min egna väg. Det tycker jag att ni där hemma också ska göra. Fan. Jag fick en par. Hej. Vad fick du då? Oj då. Ligger jag sist då eller? Nej, alltså det är svårt att ligga efter mig. Åh jävlar, jag har inte smärkt. Gud, nu är det spännande alltså. Vilket hål ska vi ta köra? Varsitt hål. Jag tar mitten. Åh jävlar, vi gjorde det utan att ens... Vad kul. Jag körde vänster utan att ens tänka. What the fuck? Åh, oh, nej, fan! Det där såg helt sjukt ut. Du såg det, eller? Åh, nej! Ja, det var bom, bom, bom! Jag skulle ju kommit in i hålet liksom. Ja, det hände igen! Åh, oh, jävla snyggt! Nej. Vad är det för jävla... Andri! Nej! Fuck you! Nej, det Simon, vi körde samtidigt. Kolla, vi är fett nära varandra. Nice. Aha. Oj, tjena! Är det här sista banan, svårt. Eller? Det här är ju svårt. Det här är sista banan, jävlar. Nej, det är sån här! Okej, okay, nu jävlar. Boys. Nej! Åh! Oh. Nej! Ja! Oj, jävlar, ja! Andri. Så kommer jag. Nej, det här är mitt sista slag. Fan. Oj, det är så att Douglas och jag på... Out of sushi. 95-95. Ja, Simon. Simon? Ja, men jag fick ändå min score på sista, så jag menar... Antar space. Det känns mest logiskt. Okay. Men testa H för hoppa. Okej, okay, boys, jag ska visa hur man hoppar. Okej. Okay. Ja, det är med space. Ja, jag hoppade. Jag hoppade väldigt lågt. Men det tar inga extra, va? Nej, men skämtar du med mig? Nej, det gör det inte. Kan man hoppa mycket som helst? Ja, jag tror det. Ja, eller nästan. Det är klart, vad tror du om mig? Inte mycket. Jag hade trott att du inte skulle vara inne. Tror att jag har liksom problem med golfbanor? Jag vet inte hur du skulle kunna komma på sådana tankar, men... Åh! Oh! Snyggt, Douglas. Såg du där? Jävla clean. Ja, jävla clean alltså. Fast, alltså, ja. Fucking skoj! Det använder tydligen en shot om man resetar, det visste inte jag. Så jaha, jag har okay. Då använt en shot i onödan. Det är som en sån fun drinking game. Ta en shot för varje gång Douglas missar hålet. Lurig, ganska fort. Eller Andri i det här fallet. What the fuck? Vad är det som händer med Andri? Han håller på safari, typ. Han vill utforska banan. Alla vill till bollar. Åh, oh, jag kom upp! Och ska man inte bli nej. Ja, det ska man. Nej, det här är helt fel. Åh, oh, safari. Jag fick Simon, tre. Simon, jag gillar att du litar på mig precis. Simon, vad håller du på med? Han, Jag hoppade. Ah, nej, jag har jobbat med Douglas. Kom igen. Oh, Douglas, om du knuffar ut mig. Jag tror inte man kan bli utknuffad. Andri, jag älskar när vi kommer in i hålet så bara switchar inte Andri när han är på safari. Försöker. Snyggt! Oh! Fan vad clean! Oj, det är så här fågelkvitter här. Oj, jävlar vad fint det var här. Wow. Verkligen jättefint. Oj, jag hoppar. Oj. Nej! Och kan man hoppa i vattnet? Nej! Oj, nej, Andri! Vilket jävla bullshit. Fast det hjälpte inte dig så jättemycket, men lite. Tack, Andri.
Nej, inga problem. Tjenare pojke. Simon kommer in. Mobbad. Åh, jag fick in den. Ja, men jag det var jättelångt. Hoppa lite. Hoppa lite. Hoppa mer. Du kanske kommer upp. Om du verkligen försöker. Jag trycker också här. Och jävlar, det är en boost, guys. Så chilla. Oh, jävlar, fast man behöver typ lite boost, alltså. Okej, okay. 3 stycken tror jag på. Douglas, han är kvar här i början. Nej, inte nu. Douglas, hoppa. Hoppa lite mer, du kan det. Så. Var är du, Andy? Han är i hålet, han chillar med mig. Mysigt. Ja, då fick jag 7. Kanske inte så jättebra. Fuskar ni? Nej, fan! Vissa banor måste man ju kunna. Ja, jag var så för jävla seg. Ja, man måste inte, men för att ha riktigt bra. Jag försökte få André ur banan. Det var därför jag fick 6. Det var ingen annan. Okej, jag tar nej, men skämt. Här försökte jag använda hoppet lite så här smart. 100% värde. Hey. Stopp, stanna, stopp, stanna, stopp, stanna. Ah! Nej, jag skulle slå det. Oj, jag tänkte slå alla också, men oj, jag flög. Såg ni min boll, eller? Oj, helt jag vill... ute. Jag är ute i ett sånt dinosaurieägg. Boys, jag tror att jag sitter fast. Jag vill framåt, inte bakåt. Åh! Nej då, Simon. Det där var snyggt gjort. Nej, men skojar du? Jag har tagit 6 shots ikväll, men jag har slut på vodka. That's a hilarious joke, man. Yeah, we're a kids friendly channel. No, we're not. Ah, varför blåste du lite upp? Jag förstår inte. Det går inte så bra för dig. Nu! Åh, oh, jävlar! Nu, Simon! Okej. Okay. Du har det! Hey. Hur många sekunder är det kvar? Yes! 6 sekunder över par, typ 10. Oh my god. André visste vad han höll på med tydligen. Nej, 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 nej! Åh, oh, gud. Åh, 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 jo, André. Jo! Åh, åh, men på riktigt, André såg du där. Jag är inte innan. Jag gjorde samma sak, Simon. Tror jag. Nej, men skämtar du med mig? 49 sekunder! Skämtar du med mig? Okej, okay, det här är typ sista chansen jag har. Annars är tiden slut, typ. Ja, jag såg dig. Vilket fint hopp. I saw you. Okej. Okay. Ja, var... Så grabbar, var kan man hitta er annars? Va? Let's feast. Ja, känn en plagg. Nej, ni båda drog. Okay, oj, Simon, jag åkte ner i någon blå. Ja, du och jag. Simon! Jag är också där. Nu har jag gjort 6 gånger. Jag är bara hälften kvar. Och jag... Kom igen. Ja, men alltså, det där är så bullshit. Alltså, jag orkar inte. Är det samma grej här eller? Ja, det är det. Kolla mina viewers. Kolla nu på det här. Det där kanske var jättedåligt. Ja, jag gjorde helt fel. Det där var jättedumt. Varför gjorde jag det där? Nu är det bara rakt fram och hoppa. Vad är det jag gjorde? Nej! Nej, men skämt. Douglas. Men jag tryckte ju, det var bara seg. Det är så söt när du tycker någonting är svårt. Simon. Du kan vara söt. Nedlåtande. Du är så söt. Vilket tid är du kvar? Ja, okej. Jag har 14. Hej Simon, Falkgren. Hej, pojkar. Hur många gånger? Douglas, jag vill inte vara själv i det här hålet med andra. Kan du komma? Känner du dig obekväm eller? Jag känner mig ganska obekväm faktiskt. Vadå Simon? Jag har bara handel på ditt lår. Det är inget fel med dig. Oh, Simon, är wow. Nej, jag kommer snart. Oj. Oh, jävlar vad man slångar. What the hell? Oh, jävlar. Guys. Jag bara flög hela vägen. Och kolla man. Oh. Nej. Oh. Verkligen jättemysigt, guys. Mysigt vi har det. Nej, men åh. Oh. Nej, men åh. Oh. Man skulle bara åkt in i mitten alltså. Okej, jag leder ju här, ser ni. Man ska ju ha mest poäng, det vet jag. Ja, exakt. Nej, det är inte. Jo. Nej, för jag är. Men jag ska inte... Jag har inte helt fattat hur hårt man ska skjuta. Åh, oh, det där var ja, men på riktigt. Ja, du Simon. Vad har du kommit med nu då, Simon? Ja, vill du visa hur man gör? Oj, oj, oj. Vilken kvalitet nej. På den. Kolla på det här, rakt in i hålet, är ni med? Ja då. 3. Jag vill se en swish nu, Simon. 1. En swish. Snyggt, Simon. Alltså, det bra! Kan ni gissa vad jag ska göra nu? Nu kör jag ultra. Vad gör ni? Vad kör ni i? Kör ni också i ultra?
Åh! Okej, André, ingen bryr sig. Åh, oh, det där var perfekt. Jag bara säger Simon. Okej, då är det närmare man tror. Bara för man kan se flaggan ska man inte tjonga. Hoppa! Jag hoppar åt dig. Tack. Tack för stöd. Vi har två kvar. Jag tror jag kan vinna det här. Ska man ner här? Nej. Eller jo, det ska man. Ja. Jag trodde att ni seriöst skulle... Andras hade du väl inte gjort det, André? Ja. Nej! Jag fick fan en shot för att slå till dig, Simon. Fuck bullshit. Mm-hmm. Och jävlar, André. Det här är som ett race. Oh my god, jag leder. Ja. Hoppa. Undrar om man kan hoppa in i banan igen. Vadå, jag är ju så här lite utanför, men... jag hoppade in igen! Jag var utanför banan, men jag hoppade in tillbaka. Vad sjukt. Hej, André. Ta glass. Jag tror man ska skjuta ganska löst. Jag tror man ska in i hans krona. Ja, jag tror man ska mellan. Hans skrev. Okej. Okay. Jag gör fan ganska bra ifrån mig, alltså. Oh, var det där? God. Kan inte någon säga att det är bullshit? Nej, du skojar. Jag hamnar i det här. Nej, jag hamnar. Det är bra att ni har kul. Hej då. Hej då. Vem var det? Ja, det var Douglas. Det var du i vägen. Men det är du i vägen. Hej då. Kom igen. Lite till. Ja. Satt du den, Simon? Nej! Nej, Douglas. Jag tänkte att du skulle hjälpa mig, men det gjorde du ju verkligen inte. Jag trodde först att du failade. Vad fan är det som händer med André? Jag vet inte riktigt. Han har börjat sjunga. Hej! Ja, jag vill inte prata mer om det här. Nu avslutar vi videon. Tack för att ni såg den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Om ni gjorde det, likea så kanske vi gör en till. Alltså... Och skriv spel som vi borde spela tillsammans. Ja, skriv spel som vi ska spela tillsammans så gör vi det. Tack André för stöd. Vi ses när vi ses. Hej då! Ciao. Ciao.